En annan gudsman som jag har fascinerats av är Paulus. Paulus känner vi kanske bäst som pionjär och missionär, församlingsbyggare, den stora teologen. Det är inte så ofta som vi talar om Paulus som en stor bedjare. Men faktum är att Paulus är den som ber mest i Nya testamentet i den bemärkelsen att vi får reda på vad han ber. Jesus drog sig undan regelbundet och var tillsammans med Fadern, men vi har inte många Jesusböner bevarade. Men vi har ett antal böner bevarade som är ifrån Paulus. Och jag upptäckte den här sidan av Paulus mer och mer. Och det är en sida som har betytt mer och mer för mig. Speciellt under perioder när jag själv tycker att jag har trampat sand i mitt andliga liv. När det har gått trögt, när det har varit tungt och när jag inte ens riktigt känner att mina böner har burit. Då har jag allt som oftast vänt mig till Paulus och börjat läsa hans böner och börjat be hans böner som mina böner. Och det är lite grann tanken. Det låter som ett väldigt hårt ljud här, men är det okej? Men det är lite grann tanken med det jag vill göra de här tre kvällarna tillsammans med dig. Att ta med dig till Paulus böner och vi ska läsa dem och se vad det är, hur han ber, vad han ber för. Och min bön är att det här inte bara skulle få stimulera vårt tänkande kring den kristna tron, utan också skulle få göra att vi längtar efter att få be tillsammans. Och när man läser Paulus brev så kan man lätt konstatera att Paulus ber ganska ofta. Och i flera avsnitt i hans brev så är det långa böner. Vi tittade lite grann på det här förra veckan. Och i vissa brev så har han välsignelser, en slags lovprisning. Välsignade vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader som har välsignat oss med all den andliga världens välsignelser, inleds i Efesierbrevet kapitel 1, vers 3 med. En liknande välsignelse hittar du i andra Korinterbrevet 1. Det finns också texter av tillbedjan, och det här ska vi prata mer om nästa vecka. Men det Paulus bara stannar upp och fascineras av Guds storhet. Vilket djup, vilket rikedom och vilken vishet finns det inte hos Gud. Av honom, till honom, genom honom är allting i evigheters evighet. Amen. Ber han i Romarbrevet 11. Det finns också rena hymner, det vill säga texter av tillbedjan. Vi pratade lite kort om det här förra gången. Inte minst Kolosserbrevet 1 är övertygad om är en tidig kristen hymn, en Kristushymn. Den är väldigt väl strukturerad i den grekiska texten. Det finns också korta små böner som vi ofta tappar, som ofta inleds med må vår Gud. Må Herren helga er helt igenom till ande, själ och kropp, kan man till exempel säga i första Thessalonikerbrevet 5. Det är egentligen en bön. Det är inte bara en önskan i största allmänhet, utan det är formulerat som en bön hos Paulus. Och det vi framförallt gjorde förra gången, det var att titta på Efesierbrevet, och det är där som jag vill landa även ikväll. Därför att Efesierbrevet är ett brev som fascinerar mig, därför att Paulus ber mer eller mindre i tre kapitel. Där det nästan blir svårt att skönja var han börjar, var han slutar. Och vi tittade på det här pendelrörelsen som finns i Efesierbrevet mellan bön och utläggning. Han börjar med en tillbedjan. Men efter ett tag så kan man undra, ber du nu Paulus eller utlägger du evangeliet? Och man märker ofta när han börjar be, men i många texter så märker man inte riktigt när han slutar eller när det går över i en ren utläggning. Det finns inget amen, inget halleluja eller inget nu är jag färdig, utan han liksom bara matar på. Och det här märker vi i Efesierbrevet, därför att han går över från tillbedjan till utläggning, och efter ett tag så säger han att han ska be. Jag ber, säger han i 1:15 för er. Och så småningom så
undrar man, ber du nu? Vi ska titta på den texten idag i Efesierbrevet 1, vers 15-23. Var slutar du be? När vi kommer in i kapitel 2 är det alldeles tydligt att han utlägger evangeliet, vad Gud har gjort i Kristus. Men vi noterar snart att det här går över till en bön igen i 3:1. Därför, säger han. Och så är det en ansats till att börja be. Men han avbryter sin egen bön, pratade jag om förra veckan i kapitel 3, vers 1, och övergår till en utläggning igen innan han börjar be i Efesierbrevet kapitel 3 och vers 14. Därför vill jag falla på knä för Fadern. Och så finns det en slags knorr på de här tre kapitlen, men en väldigt tydlig tillbedjan. Det han talar om att äran till Gud, hans är härligheten genom kyrkan, genom Kristus Jesus i alla släktled i evigheters evighet. Och där kommer ett amen äntligen. Och då är vi i slut på kapitel 3, precis innan kapitel 4. Och det där amen är nästan som nu är amen på kapitel 1 till 3. Och så har rörelsen gått mellan bön, utläggning, utläggning, bön, bön, utläggning, tillbedjan. Och man har en känsla av att han ju mer han ber, ju mer fascineras han av Guds verk i Kristus, och ju mer han tänker på Guds verk i Kristus, ju mer får han anledning till att be och tillbe. Och så börjar han tillbe, och så växer någonting, och så plötsligt så utlägger han någonting, och så är han tillbaks i den här rörelsen. Jag citerade en kyrkofader förra veckan: teolog är den som beder väl är en teolog. Du är det du beder, du tror det du beder. I våra böner så finns det alltid en teologi, hur vi tänker kring Gud. Och de böner som jag ofta fascineras mest utav, det är människor som inte är så upptagna alltid vid sitt eget. Och det var en sak som slog mig när jag började läsa Paulus böner, att där jag bad om materiella välsignelser, det ber Paulus om andlig insikt och kunskap. Där jag bad om bra betyg och bra jobb och bra boende, så ber Paulus om lydnad och trohet. Och där jag bad om framgång och lycka, så ber Paulus om helighet och renhet. Och där jag bad om att slippa problem och svårigheter, så ber Paulus om uthållighet och styrka. Och jag märkte att det fanns en kontrast. Och den stora kontrasten mellan mina böner, tyckte jag, och Paulus böner, det var att han gav mig en mycket större bild av Gud och vad Gud har gjort i Kristus genom anden, och hur han tecknar den här världen som han drar mig in i som läsare av hans böner. Det här är utan tvekan inte bara en människa som reflekterar över Gud, utan en människa som fascineras utav Gud. Och ytterst så tror jag det som all vår kunskap om Gud bör leda till, inte bara till att stimulera vårt tänkande, utan att gripa våra hjärtan. Ett tecken på att Gud gör någonting i våra liv, det är när vi lär oss att tillbe. Jag tror egentligen inte vi kan göra något större än att fascineras av Gud. Och jag säger det här regelbundet till mina studenter på skolan, att det största vi kan göra, det är inte att lära oss att fånga Gud i teologiska formler, utan det är att fångas av Gud i tillbedjan. Det vill säga att någonting som är större än oss själva griper tag i oss. Och vi ska titta på en utav Paulus bönerna speciellt idag. Och det är Efesierbrevet kapitel 1, vers 15-23. Ni som var med förra gången, vi läste Efesierbrevet 1, vers 3-14, som är en tillbedjan. Och vi tittade på hur den här tillbedjan var uppbyggd. Och vi ska nu titta på den här bönen i kapitel 1, vers 15-23. Låt oss lyssna till Paulus. Jag upphör därför aldrig att tacka Gud för er när jag nämner er i mina böner. Sedan jag nu har hört om er tro på Herren Jesus och i kärlek till alla de heliga. Jag ber att vår Herre Jesus Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er en vishetens och uppenbarelsens ande som låter er få kunskap om honom. Må han ge ert inre öga ljus, så att ni kan se vilket hopp han har kallat oss till, vilket rikt och härligt arv han ger oss bland de heliga, hur väldig hans styrka är för oss som tror. Samma oerhörda kraft som han med sin makt lät verka i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i himlen, högt över alla härskare
och makter och krafter och herravälden över alla namn som finns att nämna såväl i denna tiden som i den kommande. Allt lade han under hans fötter. Och honom som är huvud över allting gjorde han till huvud för kyrkan, som hans kropp, fullheten av honom som helt uppfyller allt. Fantastisk bön med ett enormt innehåll. Och här märker ni det här som jag lade märke till, att ja, vi märker var du börjar be, men var slutar du? Är det slut efter vers 23, eller ska slutet vara efter vers 19, eller är ni med? Liksom han liksom drar mig in i någonting som är så mycket större. Låt oss titta på den här bönen lite grann innan vi ska be den tillsammans. För det första så kan vi notera att han inleder med en tacksägelse som är så typiskt för Paulus. Nästan alla hans brev inleds med en tacksägelsebön. De enda han inte tackar för i stort sett är galaterna. De skäller han ut. Hur kan ni vara sådana dårar, säger han. Han hinner inte ens tacka för dem. Men annars så tackar han alltid för de troende. Han är arg, indignerad, milt uttryckt, i galaterbrevet. Men här hittar vi en sån här typisk tacksägelse. Och låt oss bara notera några saker som är typiska för Paulus tacksägelser. Det tydligaste man kan lägga märke till om man börjar läsa Paulus tacksägelser, det är att han ofta föregriper sig själv när han börjar tacka. Han börjar föregripa sin egen undervisning, så även i denna korta tacksägelsen, därför att han tackar för två saker. För det första så tackar han för er tro på Herren Jesus. Någonting som han har talat om vad det är för tro, och någonting som han kommer att tala om vad det är de har börjat tro på. Det andra han tackar för, det är er kärlek till alla de heliga, vilket han ägnar nästa bön åt i kapitel 3, vers 14-21, som vi ska se på nästa vecka, som är framförallt en bön om att greppa Guds kärlek, höjden, bredden, djupet, längden utav Guds oerhörda kärlek i Jesus Kristus. Det här är ännu tydligare i hans längre tacksägelse, till exempel i första Korinthierbrevet 1, vers 4-9. Där föregriper han flera viktiga saker i brevet till Korintierna. Du som var med i våras när vi talade om Korinthierbrevet, du kanske minns att det där är en ganska stökig församling med en hel del problem. Fast det intressanta är att även om det finns så mycket allvarliga problem med schismer, tvister, incestfall, män som går till prostituerade, problem kring avguderi, stökiga gudstjänster, en nattvard som slarvas med och så vidare och så vidare, så kan han inte annat än att börja tacka för dem. Jag tror det är pastorns hjärta vi möter hos Paulus. Han börjar inte med att skälla ut dem och säga vilka eländiga syndare ni är, utan han ser Guds potential, Guds möjligheter i de troende, det som Gud vill göra. Och när det gäller dem i Korint så tackar han alltid min Gud för att han har gett det sin nåd genom Kristus Jesus. Och så börjar han nästan föregripa vad han kommer till, nämligen genom honom har han blivit rika på allt, speciellt tal och kunskap, det som är det som korintierna mer än någonting annat längtar efter och som har splittrat hela församlingen. Han börjar med att tacka för den längtan. Han vet att det här är problemet till att det är så stökigt i församlingen, men hans utgångsläge är att han tackar Gud. Och han tackar för att det inte saknas något i era nådegåvor, samtidigt som det är det här som har splittrat församlingen i stökiga gudstjänster i kapitel 12-14, där några kör rally med sina nådegåvor på stökiga gudstjänster. Och han tackar för att ni väntar. Det är precis det de inte gör. De tror att framtiden är redan här. Och det är ett grundproblem i deras, att de inte ser att det faktiskt är saker som väntar. Typiskt Paulus när han tackar Gud. En annan sån här tacksägelse i Filipperbrevet 1. Även den föregriper nästan hela Filipperbrevet, hur han berömmer dem för att stå med i arbetet för evangeliet, och hur han tackar Gud för evangeliet som också har lett till att han bär bojor. Han försvarar och befäster, och allt det här är nåd inför Gud. Och det här är ett
tydligt tröstemotiv i brevet. Att Paulus lider och det är flera i församlingen i Filippi som har lidit. Och han försöker peppa dem till att stå fasta i det här motståndet som de möter. Och det möts redan, känner vi det av redan i tacksägelsen. Det andra vi kan notera hos Paulus i hans tacksägelser, det är att hans tacksägelse vilar väldigt tydligt på Guds verk. Vad Gud har gjort. Vad Gud förmår. Och det här har, det finns ett väldigt tydligt samspel, inte minst i den grekiska texten, mellan tacksägelse och nåd. Nåd heter charis på grekiska. Notera att tacksägelse heter evcharistia. Alltså att man tackar över det man har fått. Det ligger liksom i ordet, och du känner igen det ordet från eucharistin, som är den tidiga kristna beteckningen på nattvarden. Det är en tacksamhetsmåltid som vi firar. Och det här kommer väldigt tydligt hos Paulus. Den här betoningen på nåden, han har redan framhållit i tillbedjan för den nåd som han har skänkt oss med sin älskade son. Som han kommer tillbaks till i kapitel 2, när han talar om att av nåd är ni frälsta. Och han har uppväckt oss. Därmed ville han för kommande tider, vers 7, visa den överväldigande rika nåden i sin godhet mot oss genom Kristus Jesus. Det här är grundmotivet i hans tacksägelser. Och därför tror jag det alltid finns något att tacka, därför det är Guds verk som det bygger på. Men vi såg också förra veckan att tacksägelsen är andens verk, väldigt tydligt för Paulus. Att anden föder tacksägelseböner. Och vi såg det här i, inte minst längre fram i Efesierbrevet kapitel 5, vers 18-21. Jag ställde upp det på det här sättet, ni som var med förra gången kanske kommer ihåg det. Därför att Paulus ger dem en uppmaning, nämligen att uppfyllas av anden. Jag är en sån där människa som kan gå igång på grammatiska termer. Det har ni som har hört på mig kanske förstått ibland. Men det här står i presens imperativ passivum. Halleluja. Låt er uppfyllas av anden. Vad säger ett presens imperativ passivum? Det är själva verbformen på låt er uppfyllas. Jo, presens markerar i den grekiska texten att det här är inte en enstaka händelse, utan en linjär händelse. Någonting som de ska leva i. Det vill säga, uppfyllelse av ande är inte en tillfällig erfarenhet för Paulus, utan det är någonting att leva i. Han kan ju säga i Galaterbrevet 5:16 som vi såg här tidigare då, att ni ska vandra i ande. Det vill säga, uppfyllelse av ande är en kontinuerlig erfarenhet för Paulus. För det andra så är det ett imperativ, någonting som de uppmanas till. Det vill säga, ha den inställningen, sök detta. Och för det tredje så är det ett passivum. Ni kan inte göra någonting, det är Gud som gör det. Är ni med? Det vill säga, ni kan bara göra er mottagliga för Guds verk. Fast det intressanta med den här formuleringen som finns i Efesierbrevet 5, det är att Paulus har ett huvudverb, låt er uppfyllas, och så staplar han 5 stycken particip som är underordnade verb som indikerar att när anden fyller er så leder detta till att ni kan tala till varandra med psalmer och sång och andlig sång. Ni kan sjunga och ni kan spela för Herren av hela ert hjärta, och ni kan tacka Gud alltid, vår fader, för allt i vår Herre Jesu Kristi namn, och ni kan också underordna er. Jag gillar det här sista verbet. Det handlar inte bara om att anden vänder oss mot Gud i tacksägelse och bön och tillbedjan, utan anden är också förutsättning att vi kan underordna oss varandra i Kristus. Det har med våra relationer, hur vi förhåller oss till varandra som troende syskon. Det är andens verk. Men här blir det väldigt tydligt att anden föder tacksägelse. Ja, anden till och med, så vi kan tacka Gud för allt i vår Herre Jesu Kristi namn. Jag tror nog inte att Paulus tänker sig att anden gör att vi tackar Gud för varenda eländes elände grej vi möter. Men jag tror att han tänker sig att vi kan tacka Gud i allt. Är ni med? Det är så att anden föder och vänder oss till Gud i allt eländes elände. Jag behöver inte nödvändigtvis tacka för att jag bröt benet idag, men jag kan tacka Gud i detta eländet. Är ni med? Det är så att anden vänder oss till. Låt oss också titta lite grann vidare vem det är Paulus ber till i den här
bönen. Och vi noterar att han från tacksägelsen i vers 15 och 16 går över till en ren förbön. Vad är det första han ber för dem han skriver till i Efesierbrevet? Jo, så här formulerar han: jag ber att vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er en vishetens och uppenbarelsens ande som låter er få kunskap om honom. Vi ska titta på innehållet i den bönen, men låt oss bara notera vem Paulus ber till. Och den här bönen är intressant, tycker jag, för det är en väldigt tydlig trinitarisk bön. Märker du det? Han ber till vår Herre Jesu Kristi fader om anden. Det här är väldigt typiskt för Paulus sätt att be. Faktum är att det finns, jag skulle säga, bara en bön där Paulus ber till Jesus i sina brev. Han ber alltid till Fadern genom Jesus i den helige ande. Och det där har att göra med Paulus, tror jag, hur han har lärt sig att be från den judiska synagogan. Man ber till Fadern, man ber till Gud. Och sen när han mötte Jesus Kristus så såg han att Jesus Kristus var vägen till Gud som öppnade tillträde till Gud. Där så ber han genom Jesus Kristus om anden. Uppfatta mig nu inte att jag säger att det är fel att be till Jesus. Det vet vi att de kristna så småningom börjar göra. Men det är väldigt tydligt i de tidiga kristnas böner. Om du tittar på böner i fornkyrkan, att man ber ganska sällan till Jesus. Det som vi är så vana att göra i en frikyrklig tradition. Utan man ber till Gud Fadern. Vilken Gud Fader? Jo, Jesu Kristi Gud och Fader. Det vill säga den Gud som Jesus uppenbara för oss. Den guden ber vi till, och vi ber i den helige ande. Och märker du hur upplägget är så typiskt trinitariskt hos Paulus? Fadern, sonen, anden. Och vi noterade ju det här även förra veckan när vi såg att hela den inledande tillbedjan var uppbyggt på Fadern, sonens och andens verk i den troendes liv. Det här blir typiskt för Paulus, att han när han ber talar om Gud som fader. Jag tror att ytterst går det här tillbaks till Jesus själv. Jesus lärde inte sina lärjungar att egentligen be till honom, utan när ni ber så ska ni säga fader. Det vill säga han förde in dem i en relation till fadern som ytterst var hans egen relation till fadern. Om nu redan ni som är onda förstår att ge era barn goda gåvor, hur mycket då ska inte då fader i himlen ge det som är gott åt dem som ber honom. Och så lär han sina lärjungar den här förtroliga relationen. Och vi vet ju att han själv när han bad, vi har ju framförallt bönen i Getsemane i Markus 14 och 36 tror jag det är bevarad, när han säger: Abba, fader, låt den här kalken gå ifrån mig, men ske inte min vilja utan ske din vilja. Och så tilltalar Gud, eller Jesus tilltalar Gud med de här förtroliga orden Abba, som ju var egentligen barnens nära intima tilltal till sin fader. Intressant är att det här återkommer i Paulus brev i två tillfällen, Romarbrevet 8 och 15, i Galaterbrevet 4 och 6, där han talar, notera, till icke-judar. Så säger han så här: att eftersom ni är söner så har Gud sänt sin sons ande i vårt hjärta. Och anden, vad ropar den? Den ropar Abba, fader. Och här är värt att notera att Paulus bevarar ett arameiskt ord när han skriver på grekiska till icke-judar. Och det troliga anledningen till att han gör det är att de här orden så väl speglade Jesu ord till Gud. Även ni kan dras in i denna relation till Gud. Och någonstans så börjar ju vårt böneliv här. Du ber i enlighet till vem du ber till. Uppfattar jag Gud som den som för protokoll över mitt andagsliv? Eller den Gud som hela tiden ska kontrollera eller döma mig? Självklart, det gör mig knappast till en bedjare. Men är min bild präglad av Guds faders hjärta? Av den Gud som jag får ropa Abba, fader till?
Det är också förutsättningen för att något händer med mitt böneliv, att jag får komma med den här frimodigheten inför Gud på det här sättet. Vad är det då Paulus ber om? Låt oss titta på den här bönen igen som jag tycker är så intressant. Jag ber att vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er vishetens och uppenbarelsens ande som låter er få kunskap om honom. Och det intressanta med det här är ju att det här är det första som Paulus tydligt ber om. Han har lovprisat Gud i kapitel 1, vers 3-14. Han har tackat Gud för församlingen i vers 15 och 16. Och så kommer han till, vad är det nu han ska be för? Ja, då ber han om en sak. Det är en sak som hela den här bönen bygger på, nämligen att ni ska få del av helig ande. Och andens roll har många funktioner hos Paulus, men kanske skulle jag vilja säga att den viktigaste funktionen som anden har hos Paulus har att göra med det han pratar om i första Korinthierbrevet 2. Jag vet inte om jag ska säga att det är det viktigaste, men ett av de mer framträdande funktionerna som anden har, nämligen det här, att anden utforskar allt, också djupen hos Gud. Vem utom anden i människan vet vad som finns i människan? Ingen utom Guds ande vet heller vad som finns i Gud. Och vi har inte fått världens ande, utan anden som kommer från Gud för att vi ska veta vilka gåvor Gud har gett oss. Det vill säga anden som den som uppenbarar någonting om Gud. Och det här skulle jag vilja säga är en av de absolut viktigaste böner att be för oss själva och för andra. Om anden som uppenbarar någonting. Vad då? Jo, kunskap om honom. Och Paulus talar dels naturligtvis om insikt om Gud, men han använder ett ord som också för associationerna till erfarenhet utav Gud. Jag hade en kille på i klassen på gymnasiet där jag gick som vi kallade för Albylen. Han var väldigt vit i sitt pigment. Därför gick han under Albyl, det var ungefär som Alvedon på den tiden. Men det roliga var att den här killen han var också väldigt intresserad utav astronomi. Och vi brukar skoja med honom och säga att du vet allt om solen, men du har aldrig legat och blivit brun. Det hade han svårt att bli det, men jag har tänkt på den där Albylen som vi skojade om. Det finns människor som vet allt om solen, men aldrig har låtit sig värmas av solen. Det säger du, det är skillnad med att veta någonting om solen och att också få känna solens värme och stråle. Det är skillnad mellan att veta någonting om Gud och också ha en erfarenhet av livet med Gud. Och jag tror att Paulus ber om både och. Att de ska få en ande som ger dem en kunskap, insikt, erfarenhet av Gud. Och så ber han den här korta bönen. Må han ge ert inre öga ljus. Och det här tror jag är en viktig bön för oss att be. Det är skillnad mellan att se och att se. Jag älskar den lilla berättelsen om grabben som kom till stenhuggaren. Och stenhuggaren höll på med att mejsla ut någonting i ett stort marmorblock. Och den lille pojken frågade stenhuggaren, du, vad ska det där bli? Och då sa stenhuggaren till honom, kom tillbaks om en vecka ska du få se. Och när grabben kom tillbaks efter en vecka så får han se
ett stort lejon som reser sig på baktassarna och sträcker ut framtassarna. Riktigt imponerande. Och pojken bävar och vänder sig till stenhuggaren och säger: hur visste du att det fanns ett lejon där inne? Det är skillnad mellan att se och att se. Och Paulus ber att de troende ska se någonting. Att de troende ska få andligt öppnade ögon så att de ser det som egentligen inte riktigt syns. Men ni behöver de här ögonen för att kunna leva. Vad är det då vi behöver se, säger Paulus. För det första så ber han om att de ska få ljus så att de ser vilket hopp han har kallat oss till. Det vill säga vad Gud har gjort i Jesus Kristus. Han ber för det andra om vilket rikt och härligt arv han ger oss bland de heliga. Det vill säga att förstå Guds stora verk. Och så lägger han till en sats till, att jag ber att ni ska se hur väldig hans styrka är för oss som tror. Den här satsen är egentligen futtigt översatt i Bibel 2000. Ordagrant står det så här: Paulus listar 6 olika ord som har med kraft att göra på varandra. Jag ber hur att ni ska se hur överväldigande stor hans kraft är enligt hans styrkas kraftfulla verkan. Är ni med? Hur i hela fin ska man översätta detta? Det är en ordagrann översättning. 6 stycken krafttermer: överväldigande, stor, kraft, styrka, kraftfull verkan. Vad är det han ber om egentligen? Han ber att de ska se någonting. Jo, det här finns gestaltat någonstans. Jo, det är samma oerhörda kraft som han med sin makt lät verka i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i himlen högt över alla härskare och makter och krafter och herravälden, över alla namn som finns att nämna såväl i denna tiden som i den kommande. Och så ber han att de troende skulle få väckas i någon slags futtighetstro som minimerar Guds verk bara till någonting litet i deras liv. Att de ska se att detta Guds verk som gestaltades när Gud uppväcker Jesus Kristus från de döda, att detta förvandlar hela historien. Se detta som har skett i Jesus Kristus. Och Paulus återkommer till det här ett antal gånger i fortsättningen. Han fortsätter så här: därför att allt är lagt under hans fötter, och honom som är huvud över allting gjorde han till huvud för kyrkan, som är hans kropp, fullheten av honom som helt uppfyller allt. Paulus har nämnt det här tidigare. Vi såg den här sammanhanget i kapitel 1, vers 9 och 10 när vi möttes förra veckan, där han talar om hur Gud har yppat sin viljas hemlighet för oss. Det beslut om Kristus som han har fattat från början, det vill säga i skapelsens början, och som skulle genomföras när tiden var inne, nämligen att allting skulle sammanfattas i Kristus. Allting i himlen och på jorden. Det vill säga att Gud har börjat en räddningsaktion, en frälsning utav den här världen som berör hela mänskligheten, hela skapelsen, och att allting ska upprättas i Kristus. Vi var inne på den här versen förra veckan, nämligen detta att det finns ett namn som står över alla andra namn.
Ett namn som alla knän ska böjas inför. Ett namn som alla tungor ska bekänna, nämligen Jesu Kristi fullständiga herravälde. Jag ber att ni ska se detta. Att ni ska lyftas ur er futtighet. Att ni ska se att även om ni är ganska få, och Paulus skriver till en inte särskilt stor kyrka i det här brevet. Jag tror det generellt att vi har en missuppfattning. Jag säger inte att du har det, jag säger vi. Att de tidiga kristna församlingarna var väldigt stora församlingar. Jag skulle säga att det var väldigt ovanligt att de var många fler än 100 när Paulus skriver de flesta sina brev. Det fanns undantag. Men det handlar om relativt små husförsamlingar. Marginaliserade grupper i samhället. Det var inte den stora majoriteten. Det var inte 100 eller 1000 som kanske var max 100. Man träffades i ganska små hem. Det rymdes 30, 40, 50 personer i såna här husförsamlingar. Det är de man skriver till. Att ni ska förstå att er tro inbegriper någonting mycket större. Nämligen Guds upprättelse av hela sin skapelse i Kristus. Och ni måste förstå, säger Paulus, att ni är delaktiga i det här. Därför allt lade han under hans fötter, översta texten. Och honom som är huvud över allting gjorde han till huvud för kyrkan. Det vill säga, här har Gud redan upprättat sitt herravälde i en grupp troende som är hans kropp i världen. Och som också är fullheten av honom som helt uppfyller allt. Och när man börjar läsa Paulus där så börjar man känna en slags helig yrsel. Vad är det du pratar om egentligen? Hur kan Philadelphia kyrkan i Stockholm eller Örebro, som jag själv tillhör, kunna vara fullheten av honom som uppfyller allt? Han vill att de ska se någonting kring den kristna församlingens storhet i historien. Han kommer tillbaka till det här i kapitel 3 när han talar om hur härskarna och makterna i himlarymna genom kyrkan ska få kunskap om Guds vishet i hela dess mångfald när Gud gör många folk till ett och håller på att upprätta sin skapelse. Och han påminner om åter om det här längre fram i brevet i kapitel 6. Där han talar om hur de ska hämta styrka hos Herren av hans oerhörda kraft. Ta på er Guds rustning så att ni kan hålla stånd mot djävulens lömska angrepp. Det är inte mot varelser av kött och blod vi har att kämpa, utan mot härskarna, mot makterna, mot herrarna över denna mörkers värld, mot ondskans andekrafter i himlarymna. Gör detta under åkallan och bön och be i er ande varje stund. Därför måste ni hålla er vakna och aldrig tröttna i bön för alla de heliga. Återigen så, de vill se någonting. Och för Paulus är det Guds oerhörda verk i Jesus Kristus. Och det är som att han vill ta de troende och ge dem en bättre utsiktspunkt över sin egen tro. Att förstå vilken guldgruva de sitter på. Jag bodde några år i Kanada i början på 90-talet. Min fru och jag hade gift oss och så flyttade vi till Kanada för att jag skulle läsa teologi i Vancouver i västra Kanada. Vancouver är en fantastisk stad som ligger vid Stilla havet vid bergskedjor, snöbeklädda berg. Det är så fantastiskt. Och genom märkliga kontakter och på märkliga vägar så fick min fru och jag en lägenhet alldeles nere vid stranden med utsikt över Stilla havet och de snöbeklädda bergstopparna. Det var sån här gullig, jag fattar inte riktigt hur det gick till, men genom omvägar så fick vi bo i en liten lägenhet ovanför en gammal kristinna, en åldrad kvinna som var med och startade Vancouvers första kristna bokhandel 1920. Där fick vi bo. Men det hände då och då att det var folk som kom förbi hennes hus och knacka på hennes dörr. Och våran lägenhet, den var kanske
30 kvadrat med gasspis. Man fick nästan böja sig ner i vissa lägen för att kunna gå där. Och huset för övrigt, det var, jag ska inte säga att det var ett ruckel, men det var ett bättre ruckel. Men det kunde folk komma och gå och knacka på. Det var en kines, som en Hongkong-kines med massor med pengar, som den största banken förresten i Hongkong, eller i Vancouver, det var Hongkong Bank of Canada. Han var där, han gick förbi huset, han knackade på dörren och erbjöd på stående fot 3 miljoner för det här rucklet. Han var inte ett dugg intresserad av själva huset, utan tomten naturligtvis. Är ni med? Och den här bilden har jag kunnat gå och tänka på. Ja, vi kan uppleva våra liv som ruckel ibland. Men Paulus ber om att vi ska se vilken tomt vi sitter på. Vilken rikedom vi har. Jag brukar berätta ibland om bröderna från Bollebygd. Jag kommer från Borås. Borås, jag vet inte var det ligger. Man kör vidare mot Göteborg på gamla vägen, så passerar man Bollebygd. Och när jag var ung så bodde det två bröder som hade ett korvakok, som vi kallar det, i Bollebygd. Alltså en liten korvkiosk. Och det började gå lite bättre i de här stackars brödernas korvkiosk, så de sa vi bygger ut lite. Det var en liten tanig grej. Och när de började bygga där på grunden, så började de borra av någon anledning, och visade sig att de satt på en källa med friskt vatten. Så istället för att sälja korv så började de tappa vatten. Idag är korvabröderna från Bollebygd miljonärer. De har tappat så mycket vatten och sålt det här på olika sätt. De satt på en guldgruva. Och det är någonting av det här som Paulus ber om. Han ber att de troende ska se. Det är skillnad mellan att se och att se. Att se Guds verk i Jesus Kristus. Att de troende ska lyftas upp, få perspektiv på sina liv. Få perspektiv på sin tro och omfamnas av detta stora som Gud gör i Jesus Kristus. Varför avslutningsvis är den här bönen så viktig för Paulus? Varför börjar han med att be det här korta bönen? Det är egentligen bara en sak han ber om, att de ska se det här. Varför är det så viktigt? Varför är den här bönen så viktig för dig och mig? Ja, den här bönen är viktig för vår självförståelse. Det handlar om vår identitet i vår tro. Att förstå vilka vi är i Kristus. Att förstå vad vår tro handlar om. Att vi satta i Guds stora berättelse i Kristus, där vi är nya skapelser, där Gud har börjat en ny skapelse i den här tiden. Och håller på och upprättar allting. Paulus ber att vi ska se det här. Och det är en slags självförståelse som också syftar till ett slags självförtroende hos de här troende, tror jag. De ska se Guds stora verk. Jag har en kompis som installerades som pastor i en församling för en tid sedan. Under själva installationsgudstjänsten så var hans 5-åriga dotter med, som inte kunde sitta still, utan hon sprang upp på läktaren och sprang upp och ner på läktaren tills det kom fram en vaktmästare som grep tag i henne. Hon sa, det här, du får inte springa, ser du inte? De håller på där nere och ber och sådär. Då tittade den här 5-åriga tjejen på vaktmästaren allvarligt och sa, ser inte du vem jag är? Jag är den nya pastorns dotter. Och så slet hon sig och sprang iväg igen. Tala om självförtroende. Tala om identitet. Och Paulus ber att de ska se. Res på er i Jesu namn och se vem ni tillhör. Var stolta över er tro. Det handlar inte bara om ditt liv, det handlar om hela världen. Och det handlar om Guds upprättelse av den här världen, där Jesus Kristus är Herre. Men inte bara i ditt liv, utan alla tungor, alla knän ska bekänna det här. Han ber att han ska se det. Eller de ska se det.
Den andra anledningen varför den här bönen är så viktig för Paulus tro, det har att göra med vår uthållighet. Det vill säga att se det som ligger framför. Vi behöver se för att också orka. Den första kvinnan som simmade över Engelska kanalen, hon försökte även simma mellan Kaliforniens västkust och Santa Catalina Island som ligger 50 kilometer ut i havet. Och hon simmade i 15 timmar och gav sig iväg. Men ju mer hon simmade, ju tjockare la sig dimman och så småningom började regna. Och hon gav upp 800 meter från stranden. Och så fick hon frågan på presskonferensen. Du hade simmat 49 kilometer och 200 meter. Du hade 800 meter kvar. Varför kunde du inte hålla ut? Då sa hon, om jag bara hade sett stranden hade jag klarat det. Varför ber Paulus om andliga ögon? Han gör det av uthållighet, att de troende ska se någonting och hålla ut i det de ser. Jag älskar den här versen, hämtade från Petrus första brev, inte ett Paulus brev, men lyssna på honom, att ni har inte sett honom, men ni älskar honom ändå. Ni ser honom ännu inte, men tror på honom och kan jubla i outsäglig himmelsk glädje när ni nu står nära målet för er tro, era själars räddning. Han är fullt medveten om att de ser inte någonting, ändå så ser de någonting av kärlek som gör att de håller ut. Jag tror att det är någonting av det som Paulus ber om, att de också ska hålla ut i sin tro. Avslutningsvis, den här bönen om andlig klarsyn tror jag är viktig för vår överlåtelse. Det var inte så länge sedan jag efter en gudstjänst hemma i församlingen bad för en man i min egen ålder, 50 plus, som kom fram efter gudstjänsten och vi satt och pratade och bad tillsammans. Och han hade vuxit upp i församlingen men lämnat i 25-årsåldern och han hade gått väldigt bra för honom i livet på alla sätt. Och han hade byggt upp allt det där som han egentligen längtade efter med eget företag och pengarna strömnade in, de hade byggt hus och det ena med det andra, han hade familj och allt. Men så hade han av olika anledningar hamnat i en kris som ledde till att han började söka Gud i sitt liv igen. Och när vi satt och pratade och bad tillsammans så var det en sak som han återkom till flera gånger, nämligen att han upprepade de här orden: hur kunde jag vara så blind? Det är någonting förblindar honom, att han liksom, det är någonting som han ser och har sett framför sig som egentligen inte var det som han längtade efter ytterst. Och han återkom till det här: hur kunde jag vara så blind? Och jag tror att för den som ser, det Paulus ber om, för den människan leder också till en förnyad överlåtelse i tron. Att se Guds herravälde. Där jag i nuet vill föregripa Guds stora verk genom att bekänna Jesus Kristus som Herre. Falla på knä inför honom och hans herravälde. I väntan på det stora Gud ska göra en dag. Låt oss be om att det får bli verkligt för oss, att vi får den visionen med våra liv, med det vi håller på med vad Guds församling är till för, vad Gud vill göra i Stockholm, denna stora vision av Guds upprättelse i Jesus Kristus. Ska vi be det tillsammans? Och låt oss be den här bönen. Jag har skrivit den här bönen och gjort det som en vibön, och vi kan väl stå upp tillsammans och be den här bönen och bara vara en stund inför Herrens ansikte. Om det är någon som vill leda i bön så får du gärna göra det. Jag avslutar kvällen med att leda oss i bön. Låt oss be.
Vi ber att vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge oss en vishetens och uppenbarelsens ande som låter oss få kunskap om honom. Må han ge vårt inre öga ljus så att vi kan se vilket hopp han har kallat oss till. Vilket rikt och härligt arv han ger oss bland de heliga. Hur väldig hans styrka är för oss som tror. Samma oerhörda kraft som han med sin makt lät verka i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i himlen, högt över alla härskare och makter och krafter och herravälden, över alla namn som finns att nämna, såväl i denna tiden som i den kommande. Allt lade han under hans fötter, och honom som är huvudet över allting gjorde han till huvud för kyrkan, som är hans kropp, fullheten av honom som helt uppfyller